för att lugna svensken med orden: vår beredskap är god. Ja, kvällens program om något så nedransmörkt som andra världskriget har ju börjat en ganska munter ton, ingen gråt, ingen död, ingen tanda, gnisslan. Men nu så byter vi till moll och går vidare. På plats nummer 5, kommunisthatet. Ja, vi sitter på möte på Flamman, oberoende socialistisk. Och visst skulle det kännas lite konstigt idag om det här stället sprängdes luften och brann ner. Och typ den här killens fru och barn, de brann in och sen dömdes ingen för brottet trots att man visste vilka det var. Skulle kännas konstigt. Men exakt så var det 1940. Det har kallats för det värsta politiska attentatet under svenskt 1900-tal när den vänsterradikala Norrskensflamman sprängs 1940. 5 människor dör, bland andra frun och sonen till tidningens annonschef. Och attentatet utförs av folk inom militär och polis, och det är ett tecken i tiden då det nu är utbrett och starkt, hatet mot kommunister. Underligt! Vore det om demokratin icke skulle utspy dem ur sin mun, gripen av äckel över en människotyp så förnedrad till det oskäligaste kräkens nivå. Så skrev då riksdagsledamot socialdemokrat Allan Vogt om kommunisterna 1940. Senare så blev han försvarsminister. Hatet det fick fart när kriget bröt ut och kommunisterna valde att hålla på Sovjet fel sida, tyckte de flesta. Och dessutom ville militären att vi svenskar skulle hålla på tyskarna. Men kommunisterna var inte bara för Sovjet utan även emot Tyskland. 2 fel av de röda alltså, som nu drabbas av övervakad post, avlyssnade telefoner och razzior. En av de som blev förföljda, det var mannen som förlorat fru och barn vid attentatet mot Norrskensflamman. Han hette Valdemar Granberg, men när han nåddes av det här dödsbudet, då var han inte i Luleå. För då var han redan utsatt för den mest extrema lösningen på Sveriges kommunistproblem. Då var han redan frihetsberövad för sina åsikter, internerad här i Storsien. För så var det att på avsides orter som här i Norrbotten lånade militären byggnader av lokalbefolkningen för att förvara dem som man såg som kommunister. Utan rättegång, utan dom satt de sen här, och just lägret i Storsien var det första av de 8 läger som skulle upprättas i Sverige. Jag har väl förstås hört att det var grymt kallt krigsvintrarna. Här i Storsien var det mellan 40 och 50 minusgrader ett tag. 20 personer satt inne i det här lidret här. Och till skydd för den där kylan så fick de sätta upp lite träskivor så här. Det kan inte ha hjälpt så mycket. Taket hade de sån här också. Träskivor för att isolera lite. Och det är väl en... inte så stort det här. Här var en vägg på den tiden. Det är väl en 35 kvadratmeter, 40 kanske det här. Hade man 2 kvadratmeter var på, sitta och frysa då. Mellan 600 och 700 män kom att hållas i lägren ända fram till att det sista stängs 1943. För nu hade kriget vänt, Tyskland gick mot förlust och militären såg inte längre samma behov av att vara tyskvänner. Behövde inte längre spärra in tyskfiender, kommunister. I efterhand har Storsien och sprängdådet i Luleå blivit 2 svenska skamfläckar. För de som bara tyckte något, de spärrades in, medan de som sprängt en tidning gick fria från att ha sänt 5 människor i döden.
De som sprängt norrskensflamman anklagades då aldrig för mord utan dömdes för mildare saker som grov skadegörelse. Och Valdemar Granberg, han hämtade sig aldrig efter förlusten av fru och barn utan tog till flaskan och hängde sig slutligen 1960. Så blev det med upppiskat kommunisthat i 40-talets Sverige. På plats nummer 4, judestämpeln. Om Sverige och judarna kan man säga så här. Att före kriget så var Sverige rätt jävliga mot judarna. Sen blev vi snällare, men då var det för de flesta för sent. Och det här med Sverige och judarna, det börjar egentligen rätt långt innan kriget. Vi vet att judarna förföljs och bestämmer då att, just det, vi måste se till att inte för många av dem kommer hit. Studenterna, de protesterar högljutt mot att judarna ska komma hit. De är ju högutbildade konkurrenter om jobben, såna vill vi inte ha. Och killarna som samlats på Östermalm, de håller med. Och när tyskarna inför en ny sorts judestjärna, en J-stämpel i de tyska judarnas pass, då säger vi inte ifrån. För vi vill ju kunna skilja ut de förföljda redan vid gränsen så att vi snabbt kan hindra dem från att komma in. Och med J-et på plats går ju det jobbet ännu enklare. Ja, sån var den svenska judefrågan, även om det i Sverige hela tiden fanns många som kämpade och slogs för att vi skulle släppa in mångtusenden fler judar före kriget än de få 3000 som vi nu gav en räddning. Nu blev det inte förrän mot slutet av kriget som vi öppnade våra gränser, men då var det, som sagt, för de flesta för sent. Eländes elände. Vi fortsätter på det spåret och här kommer på plats nummer 3, midsommarkrisen. Nu ska det handla om det kanske mest ifrågasatta beslutet i svensk 1900-talshistoria. Det ska handla om huruvida man skulle låta tyska soldater åka just på spåren här. Och ni kanske har hört att tyska trupper åkte lite kors och tvärs genom Sverige under andra världskriget. Till exempel så fick ju obeväpnade tyskar åka igenom när de skulle hem på permission. Permittenttrafiken kallas den. Men det var långt allvarligare det vi nu ska berätta om när Hitler vill att nära 15 000 fullt beväpnade nazisoldater ska få använda vårt land för att anfalla Sovjet. Det är försommaren 1941 när Hitler bestämmer sig för att gå till attack mot Sovjet och han behöver nu få fram nya trupper till den nya fronten. I Norge, där finns Engelbrekt-divisionen och Tyskland vill nu att den ska få åka längs våra järnvägar bort mot Sovjet. Så Tyskland ställer en begäran till Sverige om att tillåta trupptransport. Nu fanns det bara två grymt sura äpplen att välja emellan. Antingen så kunde man säga ja till Tyskland och låta trupperna åka längs rälsen här och då slänga vår neutralitetspolitik över bord och i princip hjälpa till att anfalla Sovjet. Eller så kunde man säga nej och riskera att bli ockuperade, anfallna av Tyskland. Det var det här som var midsommarkrisen, midsommaren 1941. Och regeringen kunde inte bestämma sig, men då kommer kungen in. Eller gjorde han det? Ja, enligt en story så var det så att kungen hotade att avgå om tyskarna inte fick åka igenom. Och att regeringen då sa, ja men då får de åka igenom då, vi måste ju ha kvar kungen. Fast det är väl ingen som riktigt kan säga att det där är sant att det gick till så. Men det är ändå en liten story som varje svensk bör veta. Och hur som helst så avslutas de rökiga samtalen med att den svenska regeringen tillät tysk trafiken.